ska vi ta och gå ut och rida på grusvägen. Ella, kom här. Kom, gå ut från rullbrädan. Kom. Kom. Kom nu. Så, bra. Nu ska vi ta och rida lite på grusvägen. Nu kan du låta lite, jag tar den andra vägen. Vi tar och rida lite på grusvägen. Och sen Marka, Astrid och jag ska rida ut. Pappa ska också filma. Jag vet inte om vi ska filma eller inte. Se vad vi kan. För båda mamma och pappa ska hålla. Oj, ska hålla. Vi får lite äckas. Men vi brukar alltid gå här. Vi brukar alltid gå grätt över vägen här. Bara. Så där finns en grusväg som vi brukar rida. Så där ska vi rida. Idag ska vi göra. Så ja, men varför? Vad händer Elsa? Oj. Hörru du, du kan inte vänta mig. Nu så tar vi upp. Vi får se här hur mycket hon spelar. Hon är galen. Jag vet inte riktigt om hon är lika galen som hoppas. Hej lille fan. Åh, vad det är spännande. Hej. Kusan. Kusan sjuk. Men så undrar jag om eller vad är det för oss? Hon är en leonbergen. Ja. Det här är bara tredje leonberg vi har. Nej, kom Ella, inte i rabatten. Ella, Ella, kom hit. Inte i rabatten. Kom då. Kom Ella, jag kan då. Kom hjärtat. Kom. Ja, hopp. Kom då, spring. Oj, en trasig fotboll. Wow, där var den. Tappade den där. Jo! Oj, det släcker vi se en boll där. Oj, här var det. Vad safflig du kom på. Så. Oh, ja. Men så tack, vi ska ut och rida. Vi ses när vi har...
Nu har vi lite sitte och nu håller vi på att göra ordning stallet med mamma mockar. Vi har lite olja på den. Selma håller på att fixa kraftfoder. Och vi håller på att fixa också våran hage som är där. Eller vetorna. Och sen bakom där har vi en hage. Så där ska vi fixa ordning så hästarna kan gå där innan det blir kallt. Nu är det inte lika kallt än i morse faktiskt. Vad är klockan? Kvart över 4:30. Olle är fastnade hos en kompis. Han kommer. Vi ska hämta honom snart. Men vi ses när vi är tillbaka och klara i stället. Så vi ses. Så nu har vi duschat, i alla fall jag och Elia och Astrid. Och då ska vi äta lite kvällsmat. Och Astrid har badat håret. Och pappa fixar mackor, kvällsmackor eller vad. Och nu har vi tagit och ätit kvällsmat. Och nu ska vi ta och göra ordning för kvällen. Men nu ska vi ta. Jag tänkte att jag kunde ta en plus innan jag gör det. Kommentera gärna i kommentarerna heter det. Vad vi ska göra för videos. Vad vi ska göra med challenge eller vad vi ska nu göra. Eller någon stadlag eller något sånt. Ni får gärna kommentera det. Men nu så ska jag tacka för det. Ni vill få titta på den här videon. Ge gärna en tummen upp. Och trycka på prenumerera-knappen. Och ses vi i nästa video. Hej då!